jag tänker att om man i ett litet rum träffar en människa som går på cancerbehandling, så tycker jag själv att det verkar ju helt absurt. Ja, hon heter Claire. Hon är 70-årsåldern. Hon har precis opererat sin höft och är hemma, så hon är liksom lite grann förvisad till sin lägenhet. Så har hon en dotter som heter Miriam som kommer på besök nu en gång i veckan för att den här dottern går på en cancerbehandling. Det är en självupptagen mamma, enormt självupptagen, och har väldigt svårt att möta dottern i det här. Alltså hon röker ju ihärdigt liksom, i sin lägenhet som inte är så stor. Jag tänker att om man i ett litet rum träffar en människa som går på cancerbehandling, så tycker jag själv att det verkar ju helt absurt och brutalt att vara ihärda i det här rökandet. Vi har liksom, måste ju se till att vi har en bra relation, och det är väldigt lätt med Frida. Sen händer det ju när man repeterar, eller för det händer för mig när jag repeterar, att jag blir så fruktansvärt trött på att jag pratar så mycket i den här pjäsen. Att uppta en annan människas tid med sina egna problem, det tycker jag är lite jobbigt. Så ibland blir man liksom lite trött på det och tänker, stackars människa Frida som ska stå och lyssna på det här. Men då måste man ju gå tillbaka till, det här är pjäsen, det här är inte vi. Och jag hoppas att jag är en lyssnande och empatisk människa när jag går av scenen, såklart.